förflytta oss då till 1895. Och vi ska se vad vi hittar här bort i gränden. Vi ska gå över bron och in på ett gård. Come on. Här ska vi se, jag tror det finns någon här inne som vill träffa er. Hon ser angelägen ut. Hej. Men vad många det är. Ska ni komma hit och arbeta allihop? Ja men jo, det finns massor att göra. Stora skarnhögar och barphögar och hyttan vill ha mer malm. Han var här nyss finman och sa till att han ville ha mer malm. Så jag tror att ni ska jobba, men ni ser ju inte riktigt klädda ut. Nej, vi ska inte jobba. Vi vill bara veta vad alla de konstiga orden betyder som du sa. De konstiga orden? Ja. Men ni har inte ens lappade kläder så ni ska nog inte jobba. Nej men jag heter Tora och jag arbetar i Långbanshyttan. Jag är malmvaskerska, jag tvättar berget. Allt som kommer upp i gruvan måste sorteras. Och där står vi ur och skur, jag och en massa andra kvinnor och små barn. Vi sorterar allt ifrån det här. Järnmalm ska sorteras ifrån gråsten. Och den där förmannen som lovade att han skulle komma hit med mer personal. Det är han lurades. Han ser inte ens skillnad på en järnmalm och en gråsten. Han kan sitta där han sitter. Jag jobbar väl själv. Ja. Det är inte så mycket att göra åt. När det är som värst i oktober när vi har såna stora baljor med vatten som man sänker ner vaskpannorna i. Så att man kan tvätta av skur och jord och dret som är på. Då är det is på så vi tror att slå hål på dem. Då är det hemskt, då sjunger vi. De andra vaska kläder, vi tvättar själva berget rent. Här vi står i alla väder, från gryning och tills det blivit sent. Vi har inga fina vanor, inga spetsar, ingen hatt med fjäder. Vi har själv dunkla anor och våra ungar har olika fäder. Men vi vaskar, tvättar malm ur gruvans dunkla kvalm. Vi lyfter 10 ton per dag i vårat starka kvinnolag. Och förmannen är feg och lat, hans hjärna är av halm. Ja, jag får väl fortsätta jobba när han inte ordnar hit någon. Vi ska fortsätta till andra sidan på det här huset faktiskt, fäll in ladan.